Gunnar Persson, vi börjar med Södertälje-matchen. Förlust 3-2. Känns som vi har kontroll i en och en halv period, men sen så rinner det iväg lite. Ja, absolut. Jag tycker vi spelar bra andra perioden och höll kontroll på Södertälje också i första 8-10 minuterna och sista där, och vi klarade av en massa boxplay, så det kändes rätt. Men det går inte att slappna av en sekund, och smäller det. Men i övrigt en bra match tycker du, eller? Förutom första perioden. Jag kan inte säga att det var speciellt bra. Alltså, jämför man den borta matchen med Timrå borta, så tycker jag en enorm skillnad på intensitet och på koncentration också. Varför lyckas man inte kliva upp det där snäppet som man gjorde mot Timrå till exempel? Ja, varför? Det är svårt att förklara. Jag tyckte vi var på tå riktigt. Vi gjorde sista delen mot HV var ju rasslig också. Men det känns som vi var på tå sen igen, och jag kan inte förklara riktigt, men det är att rannsaka sig själv allihop och ta tag i matchen imorgon. Det är Luleå på Hovet. Vad har du för förväntningar för matchen? Ja, förväntningar är att Melin ska pigga på sig och vara på tå lite mer än vad han har varit. Sen förväntar... Du har inte varit riktigt nöjd där? Nej, jag tycker Roger Lopp lite grann här. Inte bara för att gnälla på spelarna, Lopp också. Så att, men jag ska ta ett snack med sen. Nej, men annars är det Luleå i seriens bästa lag, och vi vet ju att de jobbar enormt hårt och har många skickliga spelare, både boxplay och powerplay, så att det naturligtvis blir en tuff match, men det ska det bli för dem också. Vi har pratat mycket om skador. Det börjar ljusna lite, men hur har det känts med skadeläget och hur ser det ut nu? Egentligen har vi haft en 4-5 man borta i truppen ända sedan försäsongen, känns det som. Så vi längtar efter att få tillbaka fullt lag. Nu imorgon är ju både Tobbe och Bång tillbaka, va. Så nu är det ju Living och Blomdahl då som är i spel, och Henke Nilsson då, så att, och Heino. Så det är 4 man nu också då. Så att det börjar ljusna i alla fall. Men hur viktigt, när man talar om kontinuitet mycket, hur viktigt är det för laget? Ja, det är otroligt viktigt. Speciellt om man går tillbaks en tid när vi slog Djurgården och fick direkt en 3-4 man skada, och då fick inte gå på den boosten vi hade där. Så att jag tror det betyder lika mycket för alla lag, och kanske speciellt för oss som är nykomlingar och behöver ha full trupp då för att orka jobba igenom matcherna. En femtedel, lite mer av serien har gått. Hur sammanfattar du inledningen? Ja, vi är inte helt nöjda. Vi har vunnit 3 matcher och det är utav 13, och det är inte bra alltså, utan vi vill nog kliva upp ett snäpp i både spel och poäng naturligtvis, så att det finns mer att hämta tycker jag.